I den här uppgiften så är frågan, har den här ekvationen någon lösning? och Jag ska motivera. Och då ser jag det att jag har 4 multiplicerat med sinus x ska vara detsamma som sinus x. Och enda gången när 4 multiplicerat med sinus x är lika med sinus x det är när sinus x är lika med noll. Så det jag undersöker det är när är sinus x lika med noll? Och Då får jag att x är lika med 0 grader plus n multiplicerat med 360 grader. Eller x är lika med 180 minus 0, alltså 180 grader plus n multiplicerat med 360 grader. De här två lösningarna kan skrivas tillsammans som den här lösningen. x är lika med eh, n Multiplicerat med 180 grader. Sådär!